Hallå ni. Jag är tillbaka. Jag har varit borta i typ två veckor och jag har försökt kolla på mitt gamla avsnitt vart vi var någonstans. Men vi i senaste avsnittet så spelade vi ju mot mot Sevilla. Fan kollegorna ringer på semestern alltså. Ajajaj. Nej, han är underbar. Han är underbar. Jag har suttit och pratat i typ fem minuter och så har jag glömt och ändra så att eh, camen är eh, alltså så att jag spelar in fotboll med nu. Så jag har spelat in min cam. när har suttit och gaggat i fem minuter här nu eh, och nu ska vi flytta över här för jag har inte spelat in sen jag spelade in med inverterad ytterback. Eh, gå in på hans kanal och kolla på när vi kör en draft ihop. Det var jäkligt roligt eh, och eh, och kika på den. Eh, men nu eh, ska vi se hörni. Eh, vad var det jag sagt här nu utan att ha spelat in. Alltså jag, jag är så ringrostig. Det, det kommer bli bättre. Det kommer bli bättre. Jag lovar er. Eh, jag lovar er. Eh, ska vi se. Så vi såg senast emot eh, Sevilla. Det var där vi var. Eh, och eh, sen har vi haft två träningsmatcher här mot Halmstad respektive Degerfors. Eh, vunnit båda. Eh, det går fan, som är bra nu. Eh, träningsmatcherna gick det bra. Sen Svenska cupen så gick det ändå helt okej. Okay. Eh, vi har. Eh, jo, vi spelade ju Svenska cupen kvartsfinal mot, mot Norrköping där i förra videon. Där vi fick se oss besegrade. Vi roterade lite för, för Sevilla-matchen. För Sevilla Men i dagens avsnitt så har vi tio matcher på schemat. Jag kommer inte spela alla on-cam. Ni kommer som vanligt få lite kommentarer efter varje match. Men jag tänker att jag spelar Örebro och Varberg. I alla fall i video. Den första och sista matchen. Det brukar, det brukar vara roligt. Och sen så funderar jag på om jag ska ta antingen Malmö, en tuff match. Gais, ett Göteborgs-derby. Eh, eller eh, någon bortamatch på Tele2 Arena. Det, det, det får vi se när det kommer, hörni tror jag. Eh, jag vill se hur det går först. Jag kommer inte ihåg. Eh, jag kommer knappt ihåg hur, det, hur vi slutade i allsvenskan förra säsongen. Eh, så det ska vi givetvis kolla. Historik, översikt. Ja, just det, det gick rätt dåligt förra säsongen i allsvenskan med tanke på att vi satsade en del på Europa. Jag vet inte om jag vill skylla på det riktigt, men eh, men eh, det är sånt som händer eh, och innan innan vi går in i eh, Örebro eh, matchen så vill jag ha 10 stödlikes för att jag är så himla ringrostig. Det här kommer nog bli den kanske sämsta videon på kanalen. Men, men häng in there, häng in there, det kommer bli bra, det kommer bli roligt, det hoppas jag. Och sen så har vi gjort klart med Rodrigo Aguilera från Boca Juniors. En, en renodlad salla, det känns ändå skönt att få in det. Uh, jag betalar 11 miljoner för han, Han är värd mellan 14 och 31 miljoner. Så han är nu väl ändå den dyraste. Den dyraste spelaren jag har i. I klubben. Det är han. Det är han och Nilsson. Uh, Olve Vrele har gått upp till 9,5 miljoner. meddelar det för att han. Han var lite förbannad på oss för ett tag sedan. Uh, men nu ska jag inte dra ut på det mycket mera. Jag ska sätta in. Uh, Rodrigo Aguilera på bänken. Uh, och sen så ska han få göra ett inhopp här emot. Uh, mot äh, Örebro. Eh, så startar ser ut så här Mitchell, Mitchell, Michel, mot Motolese, Baron, Sätteström Adam Barry, Nuevo, Jere eh, Nilsson, Ken Abow och eh, Zack Greenwood eh, på toppen. Eh, det är väl typ det bästa som jag kan ställa upp med. Jag kanske kan ställa upp med Kalle Vännegrön. Han är väl lite bättre på det mesta, men här eh, är ju vårt unga prospect. Han är född 2012. Eh, det är ja, bara det. Bara det är roligt, men vi ska faktiskt spola fram här till matchen. Så, så ska vi spela den ihop. Vi har ju gått igenom startelvan där nu för typ sju sekunder sedan. Och jag vet inte om jag vill ha med några av dessa på bänken. Vi har, vi har en fin bänk tycker jag. Diddy Ahmar kommer in och gör en balja där i 65 minuten. Mark my words, det kommer hända. Kommer jag ihåg att byta innan så kommer han göra mål i 65 minuten. Uh, och sen så ska vi givetvis sätta in uh, Aguilero. Och jäklar, det var inte många svenskar vi hade i truppen. Uh, ge mig två sekunder. <laughs> så vi ändrar bänken lite. Vi sätter in Fabian Andersson, Oliver Vrele och uh, Hussein Kanell uh, på bänken istället för Sikete, Lorenzo Poli och uh, Joshua Duffus. Uh, det är faktiskt inte allt för dåligt. Uh, jag trodde jag skulle behöva sätta in typ Adam Bjerkhede och de igen som vi hade i, i, i Conference League. Uh, men vi klarar oss. Eh, nu ska vi sparka igång den här matchen. Vilket nummer ska han få? Nummer 11. Det ser fint ut att det var ledigt. Eh, så. Ja, vi är favorittippare i den här matchen i alla fall. Eh, jag hoppas vi ska kunna. Eh, ta en. Eh, en fin seger här nu i början på i början på videon och i början på säsongen. Det känns som att vi behöver det eh, för att verkligen bara ta tag i det här nu och kunna. Vi har en säsong utan europaspel. Eh, vi lägger allt fokus vi har nu på allsvenskan eh, och så har vi la uh, typ någon svenska cupen match i slutet på säsongen, men men vi har verkligen. Vi har verkligen fog för att lägga fullt fokus på den här jäkla turneringen nu. Eh, och eh, det ska vi göra. Eh, jäkla roliga resultat. Gais mot, norr, eller guys mot eh, Hammarby. Värnamo leder väl mot. Elfsborg borta. Värnamo är i och för sig rätt vassa nu, eh, men vi har. Spelar vi med Endast kommentarer, det förklarar en hel, hel jäkla del. Alltså, jag tror att det inte hade lite mål i alla fall. Jag kommer nog gå upp på en kontrollerad mentalitet för att det känns som att vi är det bättre laget. Vi är bättre än Örebro. Nilsson ska whippa in en hörna nu. Kan vi göra ett mål här nu så jag får känna hur det känns? Adam Barry. Nils Sättesrum. Jag har spelat eh, på flygplanet till och från Spanien så har jag spelat med en annan eh, Lower League-serie med, med Boden. Eh, eller save. Eh, som jag spelade lite privat och då har jag på snabbt här så det känns som att det går skitlångsamt men det är väl så vi har spelat hela tiden eh, tror jag så. Men det där eh, greenwood offside kan vi ta tag i det här nu? Det känns ändå som att vi är det bättre laget. Eh, I matchen eh, och vi är det bättre laget på papper också. Så jag hoppas att vi ska kunna hänga en balja här nu. Det känns som att. Eh, det är dags här nu. Zach greenwood har inte spelat något vidare bra. Gere eh, är inte han heller så det passar väl perfekt att byta in det DeGahmara och Gulera i halvtid känns det som. Nu är vi här, nu har han ett gult kort så jag får har sätta in Milovanovic också för han kommer att ta ett rött annars. Nilsson, kan vi hitta in någonting till Kanabo, eller Sack Greenwood? så Greenwood! Såja! Första målet på säsongen. Sack Greenwood. Första målet och det är så viktigt att vi får igång den här målskörden nu så att vi kan så att vi kan titta upp på de här högre positionerna i allsvenskan. Sa jag inte förra säsongen jag ska, att jag skulle satsa på att bli sju eller högre eller åtta eller högre eller vad sa i förra avsnittet? Jag kommer inte, kom inte riktigt ihåg. Eh, men nu är det en höjdpunkt för eh, Örebro här. Jag hoppas att vi ska kunna hitta på någonting. En bunga kimponka. Det är han vi har alltid har sådana jäkla problem med. Ni som vet, ni vet. Nilsson kommer hitta till Sacreamwood igen då. Då får han stanna kvar på plan och ta ut Canabow istället. Altär. här. Ah, blir av med bollen. Altär, Det där var dumt. Men mot att läsa och återröra bollen. Jerry allt här. Kom igen nu allt det här. Det är så jävla gött att säga hans namn. Allt här. Jere. Kom igen nu då. In med bollen till Adam Barry. Och han får den. Och han får den. Örebros målvakt eh, fladdrar till det med bollen där och eh, Adam Barry påpasslig och eh, skickar in den direkt där. Det är, det är viktigt att man är med på de returerna. Vi har två mål på, sex, eller på, två, mål på två minuter. Det är ruggigt skönt. Eh, nöjd med antalet avslut så här långt visst. Visst, visst, visst. Vi startar igång den andra halvleken. Jag tänker nog sätta in eh, Rodrigo Aguilera direkt här. Eh, som är Metsalla givetvis. Eh, och sen Milovanovic istället för Sergio Nuevo. Det känns, det känns så jäkla tufft att, göra ett byte, att byta ut båda innermittfältarna. Eh, men Jerry har inte varit supervass och eh, Nuevo har ett gult kort. Och vi vet ju alla, vet ju alla vad han är kapabel till eh, när han är förbannad. Och eh, nu är det väl dags. Jag ska ge Didi Gahmad 7-8 eh, minuter här nu för att kunna göra det målet som jag, som jag, som jag hoppas han skulle, skulle göra. Vi spelar han som en offensiv spelande forward och så drar vi ner eh, han lite som en eh, pressande forward kan vi spela han på. Så! Eh, och så hoppas vi Didi Gahmad gör mål i 65 minuter. Då, då, då lämnar ni en like hörrni, om, jag, om, jag, om jag sätter det. Fan var mycket gula kort vi får. Milovanovic också gult kort. Ross Barron är, är, är varnad också. Nilsson är helt slut. Vi har ett, byt, vi har ett bytestillfälle kvar. Vi sätter in Pontus Olsson Jag vill hellre... Hur, hur, hur ung är han nu egentligen? Han är inte så ung längre va? Det känns inte så i alla fall. Det känns inte så i alla fall. Han är 24. Nej. Kanske... Ja. Han har fina stats då. Han har fina stats. Dock är jag väl ändå inte vänsterfotad, va? Så han inte spela på inverterad ytter. Han är högerfotad så vi drar ut honom på en yttermittfältare istället på anfall. Eh, och eh, det man gjorde inte mål i 65 minuter tyvärr. Eh, men vi leder med 2-0 mot Örebro. Hörni. Det känns som en god första trepoängare att ta här nu eh, utan att jinxa någonting. Så Peppa Peppa tar i trä att Örebro inte vänder på den här matchen. Mokede, en bunga, Ponka är här inne någonstans ska göra mål. Ja. Det är det jag säger. Alltså hade han gjort mål på den här cykelsparken, då hade jag lagt ner den här cykel... Då hade jag lagt ner allt. Då hade jag lagt ner allt. Jag hade sagt upp mig från jobbet och... Ja. Herregud. Alltså det är ju bara att han gör en cykelspark mot oss. Nu är han där igen. Ja, nu är det någon annan. Mario Krasna som mål istället. Uff. 87 minuten. 87 minuten. Alltså ska det här hända? Vi förtjänar att det här alltså. Det är en hyfsad D-match, men det känns som att vi har haft de farligare målchanserna. Baron, Zetterström, Adam Berry till Didi Gahmad. Den genomskäran hade varit så skön och den gick igenom. Nu kommer istället Örebro här. En bunga, Kim Ponka. Alltså, jag, kan, jag säger bara det. Om han, gör, om han kryssar den här matchen så vill vi få med oss en poäng. Det blir jag tokig. Adam Berry, Didi Gachmad, Kom igen nu, sätt spiken i kistan här nu då. In till Zach Greenwood eller tillbaka till Adam Berry. Oh. Det var väl ändå chansen hoppas jag va? Det var väl ändå sista chansen inför matchen. är äh, det ska bli någonting mer. Det är En hörna till oss. Då kan det inte bli mål för Örebro nu i alla fall. Det känns ju som att det borde vara ristat i sten att den här matchen ger tre poäng hem till hem till Rudolfs IP hoppas jag i alla fall. Kom igen nu. Adam Barry ska jag hitta in till någon då. Ross Barron mot Olese. Agulera. Åh, oh, det var också så gött om han fick in den på en halvvolley. Gjorde mål i debuten. Nu spelade han? Adam Rodrigo Agulera. Han spelade på 6,4 betyg. Det är inte superbra. Jag är väldigt nöjd. Vi fick resultatet. Men nu har vi några matcher off-cam Så ska vi sätta en match. Det är roligare att spela Gais-matchen. Ett där på hemmaplan. Det kan vara. Så kör vi. Vi spelar Helsingborg, Elfsborg och Malmö. Sen så ses vi mot Gais igen hörni. Så får ni en liten tjusig kommentar där efter varje match. På, på hur det har gått. Såja! Nilsson! Och det är så viktigt. Ja, jag viker in här. Ni, ni såg vad som hände. Eh, vi ledde med 1-0 hela matchen så gör Isak Bjärkebo kvitteringsmål i 80, eller 84 minuten eh, och Nilsson får nicka in den på hörna där. Så vi vinner med 2-1 mot Helsingborg. Eh, en ruggigt viktig borta, säger. Det var en match vi inte var bättre än Helsingborg ska, ska sägas. Men, men vi drog det, det längsta stråt och fick se oss ta hem tre poäng till Rudalens IP. Och nu ni, nu har vi Elfsborg och Malmö på schemat. Vi spelar Elfsborg här nu och så hörs vi, vi efter den om jag inte vill vika in där också. Nej, vi gör en makalöst bra insats mot ett Starkt Elfsborg. Vi gör mål efter 34 sekunder. Sen så gjorde de ett surt mål när ja, Melker Mitchell gjorde bort sig lite. En, en ganska dålig utrustning Som fick Jonas Orbe att sätta in ett kvitteringsmål. Men en ljus, en ljus insats faktiskt. Så det tar vi med oss. Synd att vi inte bara kunde hålla det. Men ja, det var en, en bra hela insats ändå. Faktiskt. Så ett poäng ifrån Borås arena, det tackar jag absolut inte nej till. Men ja, nu är det väl ändå match mot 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 Malmö FF åka till till Skåne och spela lite boll. Så vi syns efter den här. Nej, den var på hemmaplan. Det är på Rudalens IP, men vi ses efter den ändå. Nej, vi förlorar med 1-0 mot Malmö på en straffsituation som jag inte tycker är straff överhuvudtaget. Eh, jag ska se om vi kan kolla reprisen där eh, så ska ni få se vad, vad, ni, vad ni tycker så får ni göra en bedömning själva. Eh, det jag tycker inte det är straff överhuvudtaget alltså. Så där blev vi om med bollen. Johansson lägger ut den till Nikolus Kolla här. 5 meter offside. 5 meter offside. Hur kan domaren blåsa straff där? Alltså jag fattar inte. Eh, jag, jag vet inte. Jag jag kanske är dålig på fotbollsregler, men eh, alltså det hade inte kunnat hända något. Hade han fått bollen så hade det blivit offside. Eh, men ja, jag ska inte vara bitter. Vi har gjort en hyfsad start på säsongen ändå. Eh, nu är det Geis eh, på hemmaplan nu, så den spelar vi tillsammans tycker jag. En sen onsdags eftermiddag i april eh, så möter vi Geis på hemmaplan i ett eh, viktigt Göteborgsderby. Zac eh, är skadad. Han var borta ma i matchen mot eh, mot eh, Malmö. Och han är borta i två till fyra veckor till. Tyvärr, så det, det suger lite. Men Mamudo Kibé har kommit in. Han har varit lite förbannad på oss, men nu har han sagt att han vill stanna i klubben. Och han, han är ju fortfarande ruggigt bra. Han är fortfarande ruggigt, ruggigt bra. Så han ska sätta in i startelvan. Sen är det Canabo, Adam Barry, Nuevo, Aguilera. Nilsson, följt av Karl Wennergrund, Motto Barry och Sekete eh, och sen Melke Mitchell eh, i mellanstolparna. Eh, jag tycker vi sparkar igång den här, det här Göteborgsderbyt eh, och det ska bara vara vinst. Eh, för att vi ska komma upp mot de här sjunde åttonde platsen så, så behöver vi eh, de här eh, tre poängen. Vi ligger just nu på en sjätte plats eh, tror jag det stod va? Och ja, det är bra, men vi behöver vinna mot Geis för att kunna hålla den här sviten uppe. Förlust mot Guys har vi inte råd med. De ligger på ungefär samma poäng som oss, och ligger en poäng bakom efter, efter våra fyra matcher spelade vardera. Nu är det en höjdpunkt direkt här. Kan det vara vi som bryter dem på något sätt? jag gör vi inte. Wiklund kommer och han kommer att göra 1-0 för Guys. redan efter tre minuter spelade. Redan efter tre minuter. Det är fortfarande långt kvar. Det är alla 90 minuter minst kvar gissar jag på. Eh, vi kommer kunna eh, hitta på någonting här nu. Vi, vi måste bara ta tag i det här nu. Vi kan inte förlora mot Gais. Nu är den höjdpunkten här. Kom igen nu då. Västra Frölunda. uff, Lees nickar över. Motor nickar över. Hörrni. Mamma Rukki B. Kan vi hitta på någonting här direkt? Adam Barrett i Cannabo. Cannabo. Kom igen, gör det. Vunnit skytteligan i allsvenskan en eller två gånger. Agulera. Agulera. Hans första mål i Frölunda-tröjan. Hans första mål i frölunda och vi är tillbaka redan efter fem minuter. Oh, det är så skönt. Det är så skönt. Den, hans första mål i frölunda det är kul att se. Han har faktiskt, varit, han har faktiskt spelat eh, bra alla matcher. Eh, på en, oh, mellan 6,8 och 7,0 i betyg. Så, eh, så en eh, kanonvärvning dömt efter de här, fyra och en halv matcherna vi har spelat. Oh, det kändes skönt att få tillbaka den, hörni. Det kändes skönt att få tillbaka en en, en, en direkt. Så att, det, så att det är utjämnat. Uh, det har inte hänt någonting på ett tag nu. Vi spelar sådär. Vi låter guys komma till mycket avslut. Det känns som att det inte är några riktigt farliga målchanser. Eh... Ja, 1-1 i halvtid. Jag tycker vi gör en okej okay första halvlek. Eh, vi hämtar tillbaka efter ett, efter ett tidigt eh... Slagen i bältet så hämtar vi ändå tillbaka det. kan bara komma in, kvitta på någonting här direkt nu i första alllek, eller andra halvlek? Baron. Det är den Barry. Och han tar sig förbi. Spelar det snett? Åh herregud, han går på avslut. Han går på avslut, döda vinkeln. Döda vinkeln, den Barry. Dra in den i döda vinkeln. Det är så fint. Det är så fint. Det har 2-1, vi leder mot guys Uff. Jag trodde det, aldrig, jag trodde att jag, jag hade blivit tokig om man inte spelar snett inåt bakåt och missar mål där. Jag tänker sätta in Milovanovic istället för istället för Nuevo. Jag vill inte riskera att ta ett ett dumt rött kort här nu när vi när vi har en så fin fotbollsmatch här framför oss. Nilsson spelar så där. Gör han. Men han är. Arg den bästa spelaren i laget så jag kommer låta han spela. Uh, och nu kommer guys här, nu kommer geiser. på ett liknande exakt likadant exakt likadant släpper vi förbi dem ah, det är så tråkigt vad är det vi, vad är det vi gör fel? Smed har bollen där han lägger långboll, det är vem är det? Motolese som, som hasar efter lite där, han har inte gjort en vass match ska ska vi sätta det där och sätta in Niklas Bergmark istället? Vi sätter in Niklas Bergmark istället för Motolese. Baron har gjort en bra match och då tänker jag inte byta ut honom i alla fall. Jag tänker sätta in Niklas Bergmark. Jag tänker ändra till en kontrollerad mentalitet. Sen kommer jag göra det vi brukar göra. Tempo byggspel bakifrån. är vi lite mer uttrycksfulla. Jag kommer inte spela på kontringsspel. Jag fattar inte varför jag har på den. Jag glömmer alltid ändra den och sen så tänker jag att vi. Spelar lite aggressiva hindrar korta uppspel från målvakten. så om vi kan Ta dem på bara här. Ta dem med byxorna nere vid, vid vaderna. Kan vi ta på någonting här nu då? Vi. Jag har typ 2 kronor läxor. Oh, det är en chans här nu. Kom igen, kan det vara till oss? Snälla. Baron. Niklas Bergmark. Hans första toucher i matchen. Ingen aning. Då blir vi av med bollen. Kom igen nu. Bra, där vinner vi den. Och så torskar vi den igen. Sonko. Han är yep. Han var oh, offside. Men det spelar ingen roll och gjorde inte mål ändå. Men herregud. Motståndare instruktioner. Nu kör vi igång här lite. Tacklar vi dem hårt sista fem minuterna. Jag är inte nöjd med kryss. Och chans till och det är så Jag är definitivt inte nöjd med noll poäng. Jag är definitivt inte nöjd med noll poäng. Melker Michel, tack gode gud. Sätt igång bollen här nu och låt höjdpunkten fortgå. Kan vi bygga ett fint spel bakifrån här nu som vi har sagt till dem? Nej, vi rensar upp den, men kan Bo kanske kan vinna den, inte riktigt. Här kommer guys Sjöholm. De här jäkla genomskärarna går förbi hela tiden. Sätt in bakåt, hands meds Herregud, alltså. Att... <coughs> jag ser den här, jag ser den på liksom på TV, men mina gubbar ser den inte. Hur långt har vi kvar? Har vi ett anfall till? Du... Ja, en blåsråmatchen. Ja, kryss. Vi torskade inte i alla fall. Det, det hade kunnat, vi, hade, vi hade lätt kunnat förlora den här matchen. Vi hade lätt, lätt, lätt kunnat förlora den här matchen. Men... Eh, ja, så med, med facit i hand så får jag ta ett oavgjort ett, ett med tanke på att... Vi, vi gillar, det är Det centimeter det handlar om att vi, att vi hade torskat den här matchen. Eh, de hade några bra chanser där, guys, i slutet. Så... Eh, vi, vi, tar, vi tar... Vi får ta ett kryss. Eh, nu har vi Djurgården i bort, eh, bortaplan. De ligger det blir en ruggigt tuff match. Men jag kommer spela den by myself och så hörs vi efter matchen om jag inte vill vika in och ifall någonting, ifall någonting händer. Återigen en match där vi leder stora delar av matchen. Jag är nöjd med ett kryss borta på Tele2 Arena mot, mot Djurgården. Det ska jag inte sticka under stolen. Men återigen så hade det varit kul att ta tre poäng. Mamma KB gör ett fint mål med assist från, från Nilsson. Som sen går ner sig lite tyvärr och eh, blir av med bollen eh, så att eh, Djurgården kan, kan kvittera i 85e eller vad det var, 83e minuten. <hör> Men jag kan säga så här hörni, eh, ett kryss borta mot, eh, mot Djurgården eh, som eh, ligger eh, etta i, i allsvenskan, det, det är jag nöjd med. Eh, det är jag faktiskt. Så nu ska nu är vi, på en plats nu. Jag hoppas att vi ska kunna titta upp här nu. Det är inte mycket poäng upp. Det är, det är tre poäng upp till Hammarby som ligger på en andra plats Så att allt kan hända och allt kan vända som Babben Larsson hade sagt. Vi har Häcken, Kalmar, Mjällby. Sen så spelar vi mot Varberg. Så vi, vi hörs efter matchen mot Häcken. Och där ni, vi drar nytta av ett ganska klent Häcken. Vi gör inte en superbra match, Häcken är nästan det bättre laget, men de är svaga just nu och vi går ut som det laget och tar tre poäng på Bravida arena. Det känns ruggigt, ruggigt skönt och vi är uppe i det blåa fältet här nu igen på sjätte plats. med två poäng ner till Varberg så att det börjar bli lite marginal här. Jag hoppas att vi ska kunna hålla det. Nu har vi varit mot Kalmar som ligger på en andra plats. Den kommer bli tuff. Kalmar är ett starkt lag. Göteborgslag brukar ha tufft mot Kalmar i verkligheten och det vad sägs? Ja, ja, det kan bli en tuff match nu också, men det är på hemmaplan i alla fall så vi ska göra vårt bästa för att kunna hålla den här. De här poängen mot Varberg och hoppas att vi ska kunna ta. Tre fina poäng på på Rudolfs IP mot Kalmar så vi syns efter den. Och eh, vi tar med oss ett kryss eh, mot Kalmar. Eh, de gjorde två snabba, vi gjorde första målet, så gjorde de två snabba. Eh, sen så lyckades vi hitta ett kvitteringsmål i 67 minuten av eh, Mamadou Kubé. Deras mittback gjorde en liten tabbe där. Eh, men jag tar ett poäng mot eh, ja, andra placerade Kalmar. Eh, alla då i veckan eh, och vi håller fortfarande marginal till med två poäng till understräcket där. Nilsson är skadad i några dagar. Det är inte kul. Det är inte kul men Zack Greenwood. Borde vara tillbaks nu. Men vi har en match till off-cam och det är mot inga mindre än Mjällby. Så vi ses efter den. Ken Abbo når högst i en nickduell och det är det som gör att vi tar tre bly, bly, blytunga poäng borta på strandvallen mot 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 Mjällby. Och nu är det faktiskt dags. Nu är det sista matchen för avsnittet och det är mot Varberg som vi givetvis ska spela tillsammans. Vi klarade oss utan Nilsson i den här matchen och. Ja, nu är han tillbaka från skada hoppas vi på helt här. Greenwood var inte riktigt frisk så jag vilade fortfarande han också, men både Greenwood och Nilsson hoppas jag är tillbaka till den här matchen mot mot Varberg. 11 vi ska spela med. Greenwood kan abow. Greenwood tillbaka lite trött fortfarande, men jag kommer låta honom spela. Nilsson, Aguilera, Milovanovic, Adam Barry. Milovanovic spelar för att Nuevo har tagit för många gula kort så han är avstängd. Eh, sen Calle mot Tolese, Bergmark, Zetterström och Melke Mitchell. Eh, dock ska inte Bergmark spela utan eh, Ross Baron ska spela istället för honom. Eh, så ja, nu är det fan dags. Match mot Varberg hörni. Sista matchen för avsnittet. Glöm inte att lämna en like. Prenumerera på kanalen. Snart har vi 200 subs. Vi har typ 193 eller 194 nu. Så att eh, Ja, målet var ju att få eh, 200 subs innan, eh, augusti var, eh, innan eh, juli var slut eh, och vi är på god väg. Ni. Så prenumerera på kanalen så, så når vi 200 subs så snart som möjligt. Det är en höjdpunkt direkt här. Adam Barry. Det kan Kan vi göra det direkt. Då? Nej, det kan vi inte tyvärr. <laughs> Tänk så hade vi gjort mål efter 20 sekunder. Det hade varit makalöst skönt ju. Vi ligger på fjärde plats i allsvenskan ju, just nu som det står sig. Malmö har en match mindre spelad. Eh, men eh, hörni, det är det går bra. Den här säsongen ser lovande ut. Jag var lite osäker inför säsongen. Med tanke på hur det har gått i allsvenskan tidigare säsonger. Men den här säsongen i the one. Jag inte att vi kommer vinna allsvenskan. Men vi kommer att ha det här fina steget. Här kommer Nilsson. Här kommer Nilsson med 15 i avslut och bränner den så. Och bränner den på det sättet. Och oj, oj, det tror jag absolut inte. Det kommer att bli sju videos i rad nu varje dag. Och jag kommer spela med Frölunda och Arsenal. Och sen så har jag en eh, speciell video som kommer ut här. Jag tror jag kommer släppa den eh, imorgon. alltså dagen efter eh, den här kommer ut. Eh, och eh, ja, men det är en liten annorlunda video. Eh, jag kommer inte säga någonting eh, om det utan eh, ni får vänta och se helt enkelt. Nu gjorde Varberg mål här när jag sitter och gafflar. Eh, jag rygg är tråkigt. Men eh, ja, jag tror vi har vad som krävs för att kunna eh, ändra om på det här för att vi är bättre än Varberg. Vi är bra mycket bättre än det här laget. Eh, så jag hoppas vi ska kunna knipa tre poängen då trots att vi ligger under här. Här har vi en frispark i där, Barrys Barry som slår den. Han kommer dra den rätt upp i krysset där. Ja, men målvakten är där. Ajajaj. Aj, aj. Men det är en bra frispark. Vi har en hörna. Hörna är alltid målchans. Hörna är alltid målchans. Det budskapet står jag bakom. Cannabo! Oh, Blåser frispark. Jag trodde vi skulle få straff där. Jag trodde vi skulle få straff där ett tag. Oj oj oj. Jag sitter och reppar Deportivo Alaves stället eh, idag. Eh, så eh, ja, det är en fin tröja. <laughs> jag vet inte vad jag ville komma med det, men det, det, är en, det är en god tröja. Jag fick den i en sån mystery shirt jag beställde för 300 år sedan. Eh, vi ska gå upp på en kontrollerande mentalitet, byggspel bakifrån, höja tempot och så ska vi vara lite mer uttrycksfulla. Vi ska inte spela kontringsspel mot Varberg. Vi ska kliva upp lite mer, spela aggressivt. Se om vi kan pressa Varberg här lite nu. tar dem på bar gärning. Eh, det gör inte en bra match överhuvudtaget, tyvärr. Eh, Milovanovic gör inte en bra match, men jag kan inte byta in nu för att han är på eh, reserverna i och med att han är avstängd. Dock, blir det en höjdpunkt där eller? Jag, jag kolla på den, det blir det inte. Då tänker jag sätta in det i istället för Zachary Wood som inte har gjort en bra match. Eh, och vad vill jag göra mer? Eh, vad vill vi göra mer? Vill vi sätta in eh, Pontus Olsson istället för Adam Barry? Adam Barry har inte heller varit sylvass. Så flyttar vi upp dem lite här nu. Vi måste, vi, måste försöka, vi måste försöka göra någonting här nu. Det är 17 minuter kvar på den här matchen. Vi ligger under mot Varberg på hemmaplan. Det blir drövligt. Jag kommer gå upp på väldigt offensiv nu. Och så kommer jag elda igång spelarna lite. Se om det hjälper. Fem minuter kvar. Kan vi, kan vi ha en höjdpunkt i alla fall? Det ser mörkt ut. Här har vi någonting. Det är Vabels mål som bollen. Kan vi bryta den kanske? Kalle Wennergrund till Vabel-spelaren. Men vi bryter den fint där. Pontus Olsson. Kan vi rädda ett kryss i alla fall? Ahmad till Kanabo. Och här måste han sätta den. Här måste han ju mål! Såja! Canabo! Uff, vi har kryssat i 90e matchminuten. Hur långt har vi kvar? Har vi chans att kunna hitta ett mål till? Fyra minuter? Jag tror inte det. Ja. Vi räddade ett kryss. Det, ja, det får jag ta. Men eh, vi, vi ska vinna den här matchen. vi ska vinna den här matchen, eh, Men hur som helst, jag kommer lämna det här. Eh, vi ligger på plats i tabellen med 10 matcher spelade. Eh, I nästa avsnitt av Frölunda kommer vi spela 10 matcher till givetvis. Eh, men däremellan så kanske det kommer en Arsenal-video och den här överraskningen vi har. Det är inget märkvärdigt, men det är en liten annorlunda video i alla fall. Så lämna en like nu för sju videos i rad. Prenumerera på kanalen, lämna en kommentar. Vad tror du om den här säsongen? Tippa den här säsongen. Tippa vilken plats vi kommer komma på. Kommer vi behålla den här femte platsen? eller kommer vi trilla ner och hack? Eller kommer vi hoppa upp en bit? Det återstår att se. Lämna era tips nere i kommentarerna så ska jag lämna er. Stort tack för att just du har kollat på den här videon. Vi ses imorgon med en ny video och en en helt ny video som ni inte har sett på den här kanalen tidigare. Då hörs vi. Ha det gott. Gärna.